Ja, Jóhan, til komma til Götter der, spela med Víkingur først og få 8 steg til tappa 8-0. Hur ser upp det där? Ja, jag så fan det. Vi börjar listen nu är faktiskt inte klar. Och då tänker jag löfta och kommer nu i listen och gott med röda tändare där. Så det var det riktigt för spela jockna köra och helt annars inte tar kommit några chanser men det är redan ett fält där där. Och det var väldigt fint att få mål och vi fick match. Spelar var som bästa spelare där men här kanske Víkingur måste ta en bättre insats och checka här en tid. Hur spelar det? Ja, jag vet inte hur det är. Det är rätt riktigt att spela transporten men vi kommer bara tacka upp shows vi har inte varit klara med listan där. Jag vet inte hur men det var bara så. Står och så klar och tänker listan. Jag vill switcha fast helpen där så det kommer och så det heter så det ska vara bandet om armen. Kan det säga för Lia det manglar en så central spelare som Ola? Så det är väl så jag kan säga han är öde central och linjen och styr necklinjen och det är annorlunda att vänja sig att han är sparkad och så kommer Lush mer in och vi bryter oss in i vägen och som plats. Så jag lyssnar på förvirring men det kommer inte skilt på alla. Men han är väldigt viktig spelare för Lee.